Okay, sekarang kita po O. Do har vi x first, og sen har vi negativ före igen. Så har vi positiv 3x just nu, sen drar vi den till negativ 3x. Sen vi har negativ 6 just nu, sen drar vi den till positiv 6. Och därmed 7. Sen samlar vi som är lika. De är samlade redan, så har vi negativ 2x. X minus 3x är negativ 2x. Och därmed 13. I er bok antar jag att de har skrivit 13 minus 2x. Inga problem. Skriver ni på det här sättet, det är lika rätt som den som finns i boken. B, så har vi 8. Och sen har vi positiv 5 just nu, så ändrar vi till den negativ 5. Sen vi har negativ x, så ändrar vi den till positiv x. Och sen har vi 3x. Och då samlar vi dem som är lika, så har vi 8 subtraherat med 5, så är det 3. Sen x är där med 3x, då har det 4x. Okej? Okay?